Rolly. Då har vi match. Kör vi boys, kom igen. 1-2, 1-2. Jag vill ha mycket hype, jag vill ha mycket kärlek i det här gamet. Den som skriker, den som är dålig, den är dum i huvudet. Ja, då kan jag lika gärna gå ut härifrån på en gång. 1-2, det är Mirage. Hey, what's up team? Hello guys. This is what I love. I can't stop loving. You're wasting our parties from 9 to 7 morning. We'll take some piss and go to La La Land. Spending all my money and hör du vad de tänker om oss? Välkommen till den videon, nu kör vi. Det är CSGO som är där, det är Dimrage. Hey, what's up guys? Hello guys. Yeah, hello Orange and hello, yeah, hello Purple. Hello. Yeah, vi har ett lag som snackar. Ja, jag kör midden. Om någon annan vill göra det, fuck you, du får inte göra det. Nu är det Samuel Veto som har midden, han äger mid. Jag äger. Nej, jag spelar själv på kontoret. Okej, I think it's a B-roller. I'm coming from behind, dude, I'll take them all. Nice, last sight. Knife. Jag har med mig Alexander. Jag sitter med min mössa. Den här mössan hade jag legit när jag var typ så här 7-8 år gammal. Jag vet inte vad det här märket står för, men det är W. Jag har ingen aning vad det står för. Jag fan råd med AWP, nu kör vi. Och vi kör Mirage då helt enkelt. Och den här banan är jag kär i. Det får ni inte säga till någon annan, men det är jag faktiskt. I need help mid. Kitchen. Nej va? På din side. Are you sure? Yes. See. Aj. Fan, nu har de AVP. Alltså varför köper Samuel AVP, en dum huvud eller? Jag har klippt mig, om ni har sett min nya vlogg, om ni inte har sett min nya vlogg, kolla in min nya vlogg. Jag la upp den videon innan den här. Där klippte jag mig, men mitt hår har blivit så här fett jävla galet. Jag kan visa hur det ser ut. Jag har typ någonting med håret och det är jävligt galet. Så jag försöker så här hajda lite, du vet, håret med en mössa. Nej, han är dinkad. Nej. Minus 95 guys. Guys, efter varje mening. Guys. One connection, guys. Nice. You have VVP. Den där AVP är som min. Nej. Fan vad illa med. Hey guys. Fuck it too. Ja, okej, det kanske han fattar, men ja. Nej. Nice, guy. Lilla punkalej. Jag har ingen aning hur vi vann den rundan, men det är fett jävla kingeling alltså. Vi ska fucka ur systemet om en liten stund tänkte jag faktiskt. Det finns en speciell låt som hjälper till att fuck you ännu mer. Och jag tror vi vet vilken låt det är. Aj, hallå Peter. Åh, för fan vad dåligt Samuel. Alltså vad fan är jag med laget? Ah, vad fan. Kickan, vad fan. Ali for hard style. Ali for hard style baby. Ta-ra-ta-ra-ta. Jag är dum i huvudet ändå alltså. Alltså du skulle ha hört basen. Nej. Jag har inte spelat någonting idag som vanligt då alltså. Alltså jag började säga det för alltid säger man bara, men Samuel du spelar ju aldrig någonting. Det är alltid så här, alltid en jävla ursäkt till varför man är dålig. Varför vänta, jag ligger fan netta. Vad fan gör det för? Fucking die motherfucker. Alltså jag hör ju typ ingenting när jag har den jävla mössan på mig, men det är... We're having bomb or no? Oh nice man. Yeah, you know who... EZ Revolution clan. Det är min gamla kod klon för typ såhär 5 år. EZ Revolution, yeah. Yeah, it's a clan. Tisa played in the clan for like 1 year ago. Wow. Yeah, they were pretty bad, so... Nej, han är fucking läggad. Han lägger? Han dör! Jag dör också! Ja, det är mina AI, jag skulle ta AVP precis och så snodde han av dig. Du knyckte min AP, du knyckte min lilla AP! Kan han vara lite hokis? Fan, jag skulle dyka! Jag har vet du det. Ha? I'm under grundet. Nu är båda sajt. Båda på vänster sida. Sista vänster. Soja! Soja! Looks by like you need drop. Bachi by the fish. Yeah, I have that shit, man. Vilken jävla mick! Vilken jävla voice! Vilka låt som Bogdan för fan! Hey, what the fuck, he's the best player in the world! Yeah. Wow. Yeah. Nej, jag dör! Yeah. Nej, vad gör du så? Kom då! Oj, fuck. One B-rally. Nej, hela dinken! Nej, du är inte alls 23. Vänta lite. Tja, Samuel mitt uppe i en inspelning. Vad händer? Hej alltså. Ja, vicka inte dig. Ja, tack man. Är det lugnt? Ja. Jag är så fucking efterbliven alltså. Jag är så fucking good. I love you. Marry me. Vad fan, sluta fuska idiot. Jävlar, vad hände där? This song is for you. Purple, this is for you man.
All right, alltså nu skärper vi till oss på riktigt. Annars blir det ingen bad. It's not my day. Okay, I always do this tactic, and it's Rush B. Maybe you think it's a bad idea, but just do it, alright? We will win. Yeah. Rush or... Yeah, Rush. Yeah, Rush like you do in Russia, you know? Hey, fuck you! Jävlar vad rädd jag blev! Ey, vi kan inte fucking förlora här. Alltså, han är fucking ute! NEJ! Han är fucking PS! Vin! Nej, jag pallar inte! Tyst! Vänta, hinner han? Nej. Yeah, you're so fucking good, man! Jag äger! Force, eller yeah, buy and rush B again. They will stack A or mid, so just go B. Fråga dem precis som jag var från Ryssland. Han är bench. What the fuck, where did he kill me from? Hur gör han det där? I think he use Nodus hacks, you know. Kolla bara här. Jag kollar. Så här. Ja, I look at you, man. Så här öppnar man upp en sajt och jag kollar det. Ja, bra. Ja. King är du alltså. Du är fucking kingen. Så gör man. Andra killen. Och sen springer man här. He's smoke. He's defusing. No. Fan, jag har en fake caller! Connector. Okay, nej, alltså man, fucking nej. Shhh! AWP stärks! Den där ger du till mig! Du ger, ja, och du är bäst! Och du ger, snälla, ge mig AWP! Snälla, jag går ner på knä för det! Tack så jättemycket! Nu är du med, din lilla rackare! Nej, jag blir klivad! Vad rädd jag blev! Oh my fucking fuck! Give the info, one kitchen. Yeah, okay. Chill out, man! Han är trelåda. Säkert? Fireball. Yes. Connect. Men då, snälla, kan jag få en kill, kan jag få en vanlig kill? Fan alltså, vad händer? Alexander, på riktigt, vad händer? Nej, jag har av med mössan. Fuck the system. Nu kör vi. Icke, nu vet han! Can't stop loving. Den här låten som får mig levande på mig. Ja. Får mig att mitt hjärta fortfarande slår. Ja, det är så jävla sant alltså. Fy fan vilka ord du lägger alltså. Det är den som gör att man kommer upp på morgonen. Jävla sant. Att du kan gå och lägga dig på morgonen. Fucking connector! Han fuskar! Nej! Alltså nej! I love you, man. That I like. You ain't got no life, kitchen. You ain't got no life, kitchen. Fucking love you, man. Så jag sa med. Så jag tog inte en enda kill, men vi vann rundan. Yes. Och du fick MVP. För att planta en jävla bomb, jävel. Okej, jag vågar inte gå ut där, för de dödar alltid mig av alla. Då går du inte ut dit, Samuel B2. Det var som tändare, ja. Alltså, han är fucking... Lärdrum. Alltså, varför? Alltså, antingen är de bäst, eller så har jag otur. Alltså, det är någonting av det. Två kills jag har fått på 10 halvan. Nej, fan! Go. Kör. Nice. Jag är så jävla vit, va? Jag gör det så bra, så chokar jag på den! Nice, så man, jag! Fucking love you, man. Okej, älskar du inte mig då, eller? Det var jag som öppnade upp. Nej. Fuck! Ja. Jag fucking dör. Varför pratar han hela tiden? Rip Samuel, vet. Åh, fy fan. Vänta, vad hoppar ner från window? No. When I say rush, you rush, okay? Don't do any sound or voice or anything. Voice? Okej, okay, go. Jag ser hopet bara åka ner där. Use grenades. Yeah, fuck it, use grenades! Hey, Bios! Var det plantat för? Det är inte plantat för dig, i hörnet. I hörnet, nej, inte det, andra hörnet. Hur ska jag veta att det där var visst rätt hörn? Alltså, det här är illa, det är... Nej, jag råkar köpa sån här. Alltså, fuck, alltså. Alltså, nej. Alltså, for real. What the fuck, alltså. Left, alltså. Ah, fy!
Ja, hoppas jag D-rankar. Nej, jag D-rankar inte. Vad fick jag för dropp? Nej, jag fick en fucking Scar 20. Nej, det gjorde jag inte. Fan. Fan alltså, jag trodde vi skulle vinna. Men det var ett jävligt kul game. Det var det faktiskt, helt ärligt. Det var kul game. Till en början. Vad fan hände sen liksom? Jag har ingen aning. Om ni diggar videon, glöm inte tumme upp. Jag är fucked up, jävla löki alltså. Men det blir jag ju när jag är dum i huvudet alltså. Om ni diggar videon, glöm inte tumme upp den. Prenumerera på kanalen nya. Kommentera typ så här, fuck this is... Nej, jag vet inte. Kommentera typ så här, jag vet inte. Nej, fan, Tamp heter det. Tja, heter Samme. Följ mig på Instagram, Sampe vet jag heter det här. Jag är jättecool, 1, 2, fucking 3. Ni får det så bra. Peace, motherfucking out.